på er. Här är Annika i en by på landet som har krypt lite här och lyft på en av mina krukor och hittat små pärlor. Ja, jag tror ju att det är snigelägg det här. Det är mycket troligt, kanske 20-30 stycken som låg då under. Väl skyddat under krukan mellan de här betongstenarna. Det kan ju vara bra nu när man kanske tar in krukor, man städar upp lite i trädgården, att också kika lite under saker. Man har någon bräda eller någon kruka eller något annat som är ute sådär, så kan man kolla. Det är sådana ställen som sniglarna tycker om att lägga sina ägg, lite skyddat tror de. Och då kan man ju plocka upp de här. Man kan ju antingen klämma dem mellan fingrarna, ungefär som bubbelplast fast lite mindre. Eller också så kan man koka upp vatten i vattenkokaren och hälla över här. Så dör de nog garanterat. Jag kanske gör det senare. Det är så mycket jord och grejer här i också, så det var svårt att bara plocka äggen ett och ett. Så är det en liten mask där, den måste vi rädda. Den behöver ju inte dö. Eller vad det var för något? Nej, det var en liten snäcka. Den var hopringlad, så jag trodde att det var en mask. Men det var det inte, det var en liten snäcka. Men den får vara kvar. Jag tror inte det är den som har lagt de där äggen. Det finns en liten snigel här också. Den är inte så stor. Den kan vara död redan. För det är en... Det är en gråsugga som klamrar sig fast vid den. Den kanske håller på att försöka äta upp den. Vi har ju haft frost nu 2 nätter. Det första för säsongen. Och... Det kan ju även påverka då sniglarna som är oskyddade. För den där tror jag faktiskt inte lever. Han rör sig ingenting. Nej. Jag tror nästan att det är en åkersnigel i alla fall. Så är det. Och det var visst ett ägg till, det såg jag nu. Och vi fiska upp det. Det var ett till, man får röra runt lite med skeden här. Blir det några mindre antal sniglar till våren? Här är en till som inte har klarat frosten. En gräsgrön guldbagge. Den är så vacker. Jag hoppas den har gett upphov till många larver i min jord. Så att det blir många nya fina guldbaggar nästa år. Det här är ju förebilden till de guldbaggar som delas ut på guldbaggegalan. Men jag tycker de är vackrare. De äkta. En av de första blommorna som ryker när det är första frosten, det är ju dahliorna. Och här kan vi se att de hänger liksom bladen, de har liksom inte svartnat helt och hållet och sådär. Men de är påverkade verkligen. Och blir det ännu kallare, då svartnar ju liksom det gröna helt och hållet. Jaså? Säger du det att jag ska klappa dig? Ja, kan vi göra sen, va? Okej då. Så här får man göra om man inte blir lyssnad på annars.
man klättra upp på matten. Ja, du är fin. Du är jättefin. Jag har jobbat en dygn så att han har väl saknat mig. Eller hur? Så, nu ska jag gå vidare. Ska du följa med? Det som också ryker med första frosten, det är ju squash, pumpor, gurkor. Och bönorna blir riktigt påverkade också. Här kineter är ju inte helt kört. Och om det nu inte blir en massa frost här framöver, närmaste tiden, som gör att den svartnar helt hållet, så låter jag det sitta kvar. För ni ser att det är bönor som hänger där uppe i toppen, och de har jag tänkt att de ska få bli utsäde till nästa år. Här har ju inte gräsklipparen kommit åt då, eftersom det står en del krukor och sånt här. Så här får jag ta och repa lite grann. Här har vi en björnbär som står. Den ser bra ut, den behöver jag inte göra om, tror jag inte. Vad är detta då? Jo, oh, det är björnbär, ja. Det står det. De har kommit upp lite små där. Och där också. Ibland så torkar de ju lite sådär, och så tror jag att de har dött. Men sen när det har regnat så mycket här nu då, sista månaderna, så har jag liksom inte behövt gå och vattna och greja, så utan det här har klarat sig självt här. Och så är det lite skugga här och sådär. Och då ser man att det blir fina plantor till nästa år. Jag ska ta och gräva ner en del sådana här för övervintring. Och här är de svarta vinbärsticklingar som jag satte. Jag tror att jag gjorde det i en film. Jag vet inte om ni ser där att där är det vita rottrådar som kommer ut, så att jag borde nog ta och plantera om den. Annars blir det även att de trasslar ihop sig i de där rötterna. Sen har jag ju här en del gamla plantor. Det här är ju en steppsalvia. Och jag har ju mycket borstnejlika, den här mörka, mörk röda, som kallas för svart. Här är det ett fat som står med vatten i, men de klarar faktiskt det. Där är en till sån. Det här ser bara ut av ogräs, det är nog ingenting som har... det kan vara, jo men det är nog kanske... Det kan vara en brudslöja, tror jag det ser i mitten. När jag plockar bort lite ogräs, så tror jag faktiskt att det är det. Då får jag ta och gräva ner den också. Den kan få man titta ibland, för ibland så kan det vara snigelägg under så här också. Eller kanske inuti krukan till och med. Den tom. Sen står det här. Oj, det trasslar ihop sig i alltihopa. Det här är ormrot. Den större varianten. Jag känner att det har blivit mycket rötter på den. Jag undrar om jag kan klippa av dem. Det kan jag nog. Den klarar sig ändå. Jag får lite kvar där. Här är nog en... Alltså ibland är jag lite tveksam. Är det hallon eller är det björnbär? Men jag tror att jag ser den när de växer upp lite mer. Annars får jag gå och jämföra liksom på de andra buskarna. Här är en bollviva, tror jag. Ser ut som.
Här är en ormerot till med en massa gräs i. Den behöver jag, oj, riktigt rensa ur det. Kanske jag får göra till våren. Jag kan ju bara riva av det där. Bara jag kommer ihåg då att det är en massa gräs i. Så att det säljer gräset också. Det här behöver man nästan, den har riktigt snurrat runt inuti där. Här har vi en stor borstnejlika till i en stor kruka. Det här är en ros. Den som jag kallar för mormors ros, fast det är någonting annat egentligen. Jag kommer inte ihåg nu. Den är lite sådär, ja, typisk rosa buskros. Och här är en krusbärsbuske. Och en bollviva till. Och där ligger då... Oj, där var det en äggsamling också. Fick jag se under. Det här är ju såna här, vet ni, skovmattor som man köpt på Ikea. Ja, just det. Det var riktigt lite... Det var lite mera ljusgula de. Ja, och där kanske en omgång till. Nej, det var något annat. Men det är så här, man får lyfta på saker och så hittar man... Det här tror jag är en just det, en sån där annan vårblommande aurikler. Här var det ingenting i den, något som inte har överlevt. Jaha, hur ska vi göra med de där äggen där då? Nu har jag ingen sked med mig. Då får vi väl klämma dem. Det är lite grann, alltså bubbelplastkänslan. Det ploppar till lite grann så där. Ibland kan det ju vara också så man lämnar dem synliga, de här äggen, så kan ju fåglarna hitta dem. Men de har ju så mycket nu så det är inte säkert att de ser det. Kan vara mer eftertraktat kanske på våren. Och jag vet inte om de fryser till döds äggen också när det, om de ligger öppet så där. Det kanske de gör. Jag får läsa på om det. Nu är Sören inne i växthuset och grejar om. Jaha, då har jag ordnat lite där. Ska vi ta och... plantera om de där vinbären. Se hur de ser ut inuti krukan. Nu ska vi se här i. Det har vuxit ut lite. Man kanske får ta loss lite grann under här. Åh, hej. Oj, vad mycket rötter. Kolla. Hur ska jag kunna dela på det här nu då? Det luktar gott här när jag tar i dem. Jag kanske ska ha ett par stycken i varje kruka. Kan det vara bra, va? Ser lite mera ut då. Åh, hej. Försöker att liksom bryta isär turrötterna lite så. Så det öppnar upp här. Så, nu blir det lite bättre tror jag. Ska vi lägga lite jord i någon annan här då? Kruka. Ja, då tar jag inte så mycket i botten för då blir det... För de går ju ganska långt ner de här. Eller ska jag ta bara en? Vad tycker ni? Jag ser lite bättre ut med två, va? Det här är ute i försäljning sen i vår. Det är lite olika. Den här var ju så stor ut till exempel. Så den får vi sätta här. Och så tar vi en till. Den är nästan så att eftersom de stod i en hög kruka så blir det nästan
lite för grunt här, för då är det rötter liksom ända ner ut med hela pinnen. Vi får se hur det blir när jag fyller på här med jord. Sen, de här kan ju stå ute då. De klarar ju det. Och även om det inte hade blivit, om jag hade tagit sticklingar senare till exempel. Man kan ju ta nu på hösten också, det går bra. Och så sticker man ner dem runt kanten i en kruka med god jord. Och sen så kan man gräva ner det lite grann. I något trädgårdsland där det är tomt för tillfället. Och så får de övervintra där. De klarar nog att stå uppe på, ovanpå jorden också, men då är det lätt att man glömmer bort dem sen när det börjar torka. Det torkar ju ofta lite på våren. Om det inte är väldigt regnigt då. Så är det ju lätt att man glömmer att vattna dem där som man satte ut en gång i höstas. Vi får nog ta upp lite här så det går upp en liten kulle. Så. Jag gräver ner dem lite i alla fall. Kanske inte liksom hela krukan ner, men ändå så att det blir en del. Ska vi se så det inte sniglar i det, bara ett löv där. Det kan ju få vara kvar. Jag hade behövt dela på tidigare tror jag. Men jag har liksom inte kollat det. Jag ska försöka hitta några djupare krukor. Det blir ju bättre då. Jag ska kika. Jag har ju högre krukor, men jag tänkte liksom att jag skulle spara dem till någonting annat då, för att de är ganska stora och rejäla. Och då känns det som att det är lite onödigt stort, men när det är så här med rötterna som det är då, så får vi göra så. Titta, det blir fint, det blir ju fint sen. Och då finns det plats för den att växa sen i vår också, så att det blir lite storlek på den. Så det är nog bra att sätta dem där. Det är ju ny jord då, så nu får den lite, ja, den ska väl kanske inte ha näring nu egentligen, men den går väl i vila ändå. När den tappar bladen, och så finns näringen kvar där till i vår. Skulle kunna göra ett test och sätta flera sådana här sticklingar, pinnar, nu då. Och jämföra och se hur de ser ut till våren. Får ni påminna mig om att visa det sen. Jag glömmer bort att följa upp en del saker som jag påbörjar så här. Och om det inte blir lyckat så liksom tystar jag ner det. Det var riktigt skönt ute nu faktiskt. Jag var inne och så drog jag mig lite för att gå ut, och så tänkte jag, men jag måste gå ut och så prata med er lite och sådär. Så det var bra att jag gjorde det. Nu ska vi se, nu blir det ojämnt antal här. Men... Åh, hej. Jag får inte ta för mycket i botten. De kommer för högt då. Jag blir lite bekväm så här på hösten. Vi sitter in och stickar istället. Och eldar kaminen. Men när man väl kommer ut och det är sånt här väder då. Det har ju blåst en del andra dagar här väldigt mycket. Och då är det inte lika skönt.
Sen är det lite olika varifrån blåsten kommer. Allt. En del har jag ju lä ifrån då, ifrån det hållet så att säga, lite sydvästliga, västliga vindar, och då är det inte så farligt. Men de där nordliga, nord och nordöst, öst så där, de är sämre. Då blir det kallt. Och så blir det blåsigt i mikrofonen. Då blir det 3 pinnar i den. Jag har en där höga krukan kvar. Jag kanske ska gå och hämta lite klippa av lite på vinbärsbuskarna. Bara för skojs skull. Jag gillar ju svarta vinbär. Och så det kan jag gärna ha fler buskar av om jag är så att jag inte blir, om inte blir sålda. Men jag tror det brukar vara ganska attraktivt. Jag ska gå efter några till och sätta några nya då. Så får vi se hur det blir sen till våren. Jag tog bara 3 stycken. De är ju lite mer vedartade nu än vad de andra var när jag tog dem. För då tar jag, när jag tar på sommaren, då tar jag sådana som är liksom ganska färska i toppen men ändå börjar och bli lite vedartade ner till. Men liksom inte för mjuka men ändå någon slags mitt emellan. Men vi kan ju göra det här bara för skojs skull. Kanske ska inte ha så hög kruka, vi tar den där istället. Så får vi se hur det blir. Det är bara testing. Sätter jag dem ut med kanten på krukan. Och det behöver egentligen inte vara några löv. Jag kanske ska ta bort dem helt och hållet. Det finns nya kroppar här faktiskt. Jag vet inte om det ser där ut med stammen att det är liksom färdigt för våren. Man kan ju spara precis de där översta bladen i toppen. Där bara. Nu har inte jag rensat överallt i landet så att jag kan inte gräva ner allt här, tror jag inte. Men vi kan ta några stycken i alla fall. Där jag vet att jag har plats. Här har jag ju förutsatt dagliljor och där fingerborgsblommor. Men det är ju lite plats emellan här så att jag kan gräva ner lite grann. Här är det mjuk jord så det är inget svårt att gräva. Då får de ju stå i sina krukor. Fickrot. Det finns det gott om också.
Och sen kan man ju lägga löv och lite sånt där ovanför här också för att skydda lite extra under vintern. Här har jag satt flocknävor. Det är möjligt att jag ska ha dem kring den nya dammen sen. Men då får vara här så länge. Och så är ett par stycken, tre fraktbetonika. Men det är ju lite plats här som ni ser. Så då sätter vi vinbären här. Rensa bort lite ogräs. Hitta någon mera rot. Vad det nu är. Ska vi ställa den nya, sätter vi längst in där. Här är mjuk och fin jord. Här har jag ju haft mycket ensilage. Och när det bryts ner så blir det ju väldigt fin mylla. Ett kycklinglen ligger också. Som inte har brutits ner. Jag har väl haft i lite bokashi någon gång. Sådär, nu har jag fått ner några krukor. Det känns bra varje liten grej som jag gör. Nu börjar batteriet att vara lite dåligt så att jag får nog ta lite paus från det här och så kanske fortsätta imorgon eller någon. Vi får se hur vädret är imorgon. Ja, nu så regnar det ute men jag tänkte att vi avrundar den här videon här inne istället. Jag tänkte visa att jag satte sticklingar här också. Och det här är från jätteverbena. Den kommer väl att frysa också snart. Så småningom. De klarar ju vanligtvis inte av att övervintra som fulla plantor. Sen kan de ju själv så sig. Och komma upp någon gång på våren. Men jag har tagit de här sidoskotten som kan bli på de långa stammarna. Tagit bort lite utav bladen ner till och så stickit ner de här i en kruka. Så får vi se om de klarar vintern och jag kommer ihåg att vattna och sånt där, vet ni. Men jag sätter en påse över här för att det ska hålla fukten. Jag har ju mycket tomater kvar här. Som ni ser lite utav. Och de har mognat nästan allt. Det är några gröna ser jag. Men jag kanske får göra ett litet kok snart igen. Jag äter ju varje gång jag äter hemma så äter jag ju tomater till maten. För nu så får man liksom frossa i dem. Men det kan bli ett litet kok till och göra tomatpuré med. Jag tänkte också säga det att en dag förra veckan när jag var hemma så flyttade tranorna. Och det är varje höst så brukar det vara en eller ett par dagar när det ena vågen efter den andra passerar här över utav tranor. Och jag tog en liten filmsnutt. De är ju väldigt högt uppe så att man får nästan titta med kikare för att se dem, men man hör dem, för de kommunicerar hela tiden som de flyger. Och det var nog flera hundra tranor som passerade här som jag såg. Och då kommer de ju i grupper. Och jag såg även att en del cirkulerade lite grann längre bort här. Och det gör de för att försöka hitta upp vindar för att de ska kunna skruva sig upp ännu högre upp. För det är väl
bäst för dem att flyga högt när de flyttar. Jag vet inte riktigt var de samlas någonstans när de, på den här sidan av Vättern innan de drar iväg gemensamt så här. Jag läste att i Västergötland så samlas de vid Hornborgasjön. På våren är det ju matning där som gör att det är väldigt mycket tranor. Nu så matar man inte för att bönderna vill ju inte heller att de ska plocka upp potatis och så för dem. Men ändå så är det lite av en samlingspunkt kring sjön där man sedan då gemensamt drar iväg på nästa avsnitt av flyttningsresan. Men det skulle kunna vara på den här sidan, skulle det kunna vara att de är vid Tåkern till exempel, eller någon annan av sådana fågelsjöar i Östergötland eller strax norr om Södermanland eller så. Och så drar man iväg gemensamt. Skulle gissa på att de rastar sedan vid Rügen i norra Tyskland. Där brukar de i alla fall stanna på våren. Så de har ju vissa ställen när de stannar under flyttningen och äter lite grann och så tar ett nytt avsnitt ner till Spanien eller ännu längre ner i Afrika. Så det är alltid en sån där liten upplevelse att jaha, idag är den dagen när tranorna flyttar. Nu är det regnigt som jag sa och lite blåsigt också, så det är inte liksom riktigt läge att gå ut och fixa något. Men det ska bli bättre imorgon igen. Så då får jag väl ta en utedag. Nu får jag väl städa lite inne eller sticka eller göra någonting annat. Jag funderar lite grann på att sy kassar också. Men det återkommer jag till i något sånt stickningsavsnitt. Handarbetsavsnitt när jag, om jag får det gjort. Men det är lite sådana planing. Jag syr ju inte sådär jättemycket. Jag har ju gjort det ibland under årens lopp. Men det går väldigt lång tid emellan, så det är en lite högre tröskel för mig att ta fram symaskinen och lita på mig själv att jag ska få till det. Så som jag har tänkt. Tack för att du tittade. Och så, vi får väl se, det kan ju bli något mer avsnitt i slutet av veckan. Man vet aldrig. Det märker ni. Ha det så bra. Så ses vi.